Det kändes redan i slutet av förra avsnittet att vi måste göra samma sak igen. Vi måste prata om samma sak igen. Jag tror du skulle säga att det känns lite energilöst. Och nu måste vi börja på ett annat sätt. Täppa in i den energilösheten igen. Nej, vi ska inte göra det då. Right back at it. Nej, det ska vi inte göra. Men det har med energi att göra. Och det kanske var det du menade med... Var det ett litet skämt där bakom? Nej, det var inte ett förberett skämt. Men nej, det kanske passar bra då. Ja, för jag tänkte att det handlar ju då om kriget i Iran. Och potentialen för en energikris. Energikris, ja. Det tyckte du att det behöver vi prata om igen. Ja. Och varför vi behöver göra det, det är just det ordet. Alltså, vi, eller mest du faktiskt förra avsnittet, tog ju tag i den här konflikten genom att just attackera varför. Varför den här konflikten har uppstått. Eller eventuellt fundera lite, resonera och det var ju jättebra. Okay. Toppen. Men nu har det ju spårat ur. Du och jag sitter ju i våra jobb och vad ska man säga, monitoring the situation, man säga. Seeing and assessing the situation. Ja. Det är en massa memes om det där. Att nu är det väldigt viktigt att bara sitta. Så sitter man och stirrar in i skärmarna. Gör ingenting. Men man kollar. Nu har det spårat ur, har jag sett på skärmarna. Vi ser massa oro om vad det här ska innebära för världsmarknaden. Nu är det energikris. Ja, nej. Eller, jag tänker så här. Du tänker att så här 80-90% prisuppgång i olja inte är en energikris? Jag tänker att då är det mycket väl energikris för journalisterna som ska skriva de rubrikerna. Och det är precis du. Så att någon läser. Men jag tänker fortfarande referera till det som förhöjda nivåer kanske istället för kris. Det är inte riktigt krisen. Okej. Men det är dags att komma ner på marken i nutid ändå, tycker du? Varför då? Ja, nej, men för att nu har det ändå pågått så pass länge att det går att men det går att göra lite prognoser liksom. Känna efter lite. Alltså inte det här stora svängningarna som var första, andra, tredje, fjärde dagen. Utan nu verkar det som att den här konflikten kommer bestå en liten stund. Så nu blir det prognos. Det är jag väl böjd att hålla med om att det är en bra idé att ge. Vad exakt är det du böjd att hålla med om? Nej, men om vi tänker så här, det kanske är dags att börja se bortom det stora strategiska nu. Och se hur det går. Oavsett vad man hade för storstrategiska utgångspunkter där bakom, så har det ju utvecklat sig på ett spännande vis det här ju. Och liksom det ser ut som att USAs eventuella plan A lite grann har gått i stöpet. Och i alla fall inte fullt ut fallit ut så som man önskat sig. Det verkar ju till exempel inte som att de hade någon plan B för om Hormuzsundet skulle stängas, oavsett vilken anledning som låg bakom att det stängdes, så verkar det ju som att man nu man kallar in liksom stöd från allierade länder och geopolitiska fiender som Kina och kräver att deras flottresurser ska tas i anspråk för att lösa upp situationen i det här sundet i ett krig som man redan har vunnit och så vidare. Så det är lite rörigt. Så nu får vi väl förhålla oss till det som händer på marken i Mellanöstern och se vad vi kan... Kanske framförallt vad som händer i vattnet. I vattnet, ja. I Persiska viken. Så nu blir det lite krisanalys då kanske. Nu kör vi igång jingeln och så sätter vi fart. Ja. Vi kanske borde börja med en nulägesbeskrivning. Alltså? Ja, nej men... jag känner bara att det är så dålig halveringstid på sådana nu. Ja, men... vad jag menar. Jag förstår vad du menar, men vad menar du? Nej, men att det händer ju så mycket att det är svårt att känna sig aktuell. Lite. Och men ändå, vi kanske borde göra det. Och då kanske vi kan förbättra vår hylltid lite genom att prata i generella ordalag. Gör det lite luddigare. Ja. Dels hänvisar tillbaka till förra avsnittet. Pratade vi lite om försäkringsbranschen och så här. Som vi behöver nämna i förbifarten igen. Men generella ordalag då också om att det här känns ju nu som en kris som kommer få konsekvenser på lång sikt. Alltså på lång sikt som även efter att kriget tagit slut och missilregnet slutat.
De här orden har jag läst i Finansmagasinet ganska nyligen. Jaså? Ja, du har skrivit en text om det här, ja, eller hur? Det stämmer. Ja. Berätta mer om den. Vad vill du veta? Ja, nej men alltså något som brukar vara av intresse är ju att lyfta på locket och se om marknaden kan tänka som fel här eller, alltså just nu så ses det ju då fortfarande som en kortvarig störning. Ja. Och du menar att det finns tecken då på att det här kan vara lite mer långvarigt. Ja, men de som menar det. Ja. Jag är ju obunden. Jag vill höra om de här indikationerna i alla fall. De som du har lutat på. Men vi har alltså en situation där oljepriset nästan har fördubblats då. Och folk ändå tar det ganska lugnt. Känner att det inte är energikris som vi sa. Men i sina högsta punkter så har ju den här högst volatila situationen verkligen varit dubbelt oljepris jämfört med 2-3 veckor sedan. Ja, vi klev in i den här situationen med strax under 65 kanske dollar per fat. Precis. Och vi toppade på 120 Brent här. Precis. Ja. Och vi kastas mellan hopp och förtvivlan med alla besked som kommer och nyheter om liksom olika grejer som ska lösgöra den här situationen i Hormuzsundet då, så att båtar ska kunna gå igenom igen. Till exempel då när Trump påstår att nu har vi löst det kommer försäkringslösningar på plats som ska ersätta de här usla brittiska dårarna som inte klarar av att försäkra skepp längre. Och vi ska dessutom förbättra säkerhetssituationen med hjälp av militär eskort. Alltså så båtar som lotsar igenom och ger fri lejd. Ja. Så blev det inte riktigt. Nej, se förra veckans avsnitt om lite det här, hur planen såg ut. Men nej, det har det ju verkligen inte blivit. Det står ju klart och tydligt då vilken väldigt krånglig operation det där skulle behöva bli. Och dessutom så leder ju den till att USA blöder kapacitet i sin stora flotta på andra högst väsentliga geopolitiska hotspots. Såg lite nya shit-takes som Kina, som ju cirkulerar Taiwan lite extra nu kanske. Just det gör de ju hela tiden. Det gör de hela tiden. Men just en shit-take som sagt. Men det känns lite mer skakigt. En liten påminnelse om vad man har lovat kring kinesiska Taiwan. Övningar runt Taiwan och sen så drar sig amerikanska flottan samtidigt tillbaks. Ja, precis. Att de har andra angelägenheter. Ja. Men i alla fall något som är väldigt basalt i det här och som man måste börja tänka kring, tycker jag, det är liksom faktumet att det inte finns någon fysisk blockad i Hormuzsundet samtidigt som man lovar militär eskort. Så ingen minering, inga bojar eller... Inga bordningsfartyg som ställer tät direkt. Utan det här är ju liksom andra skäl som ledde till att tankfartyg slutade åka in i Persiska viken. Vad var det som satte stopp då? Ja, men det vet ju alla som lyssnar på den här podden som sagt att försäkringsbranschen var ju högst betydande då. Eftersom att de ryckte krigsförsäkringar till höger och vänster och gav uppsägningsbesked att om 72 timmar så är det slut. Får ni parkera. Och så gjorde man det och så var det stiltje liksom för alla som ville köra laglig oljehandel i alla fall. Och det behöver vi kanske inte orera så mycket mer om. Men i tillägg så finns det nu en till faktor som har framkommit klart och tydligt. Och den måste man ta upp om man ska förstå vad det är som händer och varför det här stoppet riskerar att få de här långvariga konsekvenserna då. Det här med försäkringsbranschen kommer jag ihåg eftersom jag satt här förra veckan och pratade med dig och lyssnade till och med då och då. Men vad är nästa grej? Nu är det känslor. Feelings. Vadå för feelings? Ja. Är det skräck rätt och slätt? Som har slagit hårt bland sjöfolk då. Och man vill helt enkelt inte resa in i området för att man är rädd. Och det förekommer strejk på båtar och sådär för att man då vägrar resa in. Trots att försäkringsbranschen ju har gjort en stor PR-grej av att, eller PR, man har kommunicerat ut vitt och brett att det går visst att försäkra båtar och åka in i Persiska viken. Det handlar om något annat nu. Så vad kommer krävas för att kunna börja lasta av det? Alltså jag förstår dem. Ja, absolut. Det kommer ju krävas säkerhet. Och den går ju inte att få på plats uppenbarligen. Nej, jag tänker mig att om Iran ska fortsätta hålla de här hoten. Och det var det första som Mojtaba Khamenei, alltså den nytillträdde andliga ledaren, sa att vi kommer använda Hormuzsundet som ett vapen mot våra fiender. Ja, och bara han har sagt så tänker jag att det inte krävs så mycket organisation inifrån landet. Alltså man kan vara ganska sönderbombad. Man behöver inte en bataljon från revolutionsgardet för att hålla Hormuzsundet, utan det räcker att det är någon jäkel med en drönare som man kör in i skrovet på ett fartyg, så kommer övriga fartyg vara
livrädda. Ja, så har man liksom man höjer riskpremien på det viset och det är väldigt billigt och effektivt. Du artikulerar. Ja, verkligen. Det har ju omnämnt som väldigt lyckad psykologisk krigföring det här. Ja. Och det kan man väl hålla med om när det ser ut som det gör. Men det är ju mer än bara psykolog. Alltså man har ju bombat rejält. Det är människor som har dött. Det har man. Sjöfolk som har dött. Ja, men det här har hänt förut också. Att det har varit på just det sättet. När det har varit tidigare dylika. Det är mycket nu, men det har ju varit kriser i Persiska viken förr med bomber och granater och sugminor på skrov och allt vad det har varit. Liksom. Utan att det har utvecklat sig så här. Att liksom sjöfolk helt har sparkat bak och ut och vägrat. Liksom. Det brukar alltid finnas några risktagare som åker först och sen så testar vattnen just i ordens rätta bemärkelser. Och sen så, men det lösgörs på sikt liksom. Och så återvänder trafiken pö om pö. Men så har det inte blivit nu alls ju, utan tvärtom, det är ju totalstopp. Och vad beror det på? Ja, men kanske att fram till ganska nyligen rådde en ganska liknande krissituation i ändå närområdet på andra sidan av Arabhalvön i Röda havet. Där då den jemenitiska Houthi-rörelsen, alltså Houthi-rebellerna, har ju härjat här. Och det tog väl fart efter Israels intåg i Gaza. Att man då ville Houthi-rebellerna stödja kampen mot Israel. Ja, och då gjorde de det där de var. Ja. Och det som sker nu då kring Hormuzsundet har ju blivit analogt till vad som skett i Röda havet då. Där det mest infekterade påbörjade 2023. Där man bombade båtar till höger och vänster och i princip stängde sundet då. Bab al-Mandeb heter det sundet som ju leder in i Röda havet och sen vidare är ju det rutten upp till Suez och Medelhavet och Atlanten och Europa den vägen. Och det ledde ju till att man fick åka runt Afrika istället. Det blev den stora udden. Ja, precis. Och det här gillar ju shippingbolagen. Man kan ju ta ut det är faktiskt en liten faktor i allt det här. Ja, det är en högst betydande faktor. De lobbyar inte för att ta rutten via Suez nödvändigtvis, utan de får intjäning här i alla fall. Så det är helt okej. Och det har alltså blivit en analog där då. Hur man agerade i Röda havet och hur man agerar. Och det här båda är väldigt illa för situationen i Hormuzsundet, tänker jag. Ja, det gör det. Och alltså redare och besättningar har helt enkelt valt att strunta i att åka in i Hormuzsundet, precis som man gjorde i Bab al-Mandeb och Röda havet. Och trots, ska vi säga, att det fanns västerländsk militär eskort på plats i Bab al-Mandeb, alltså sundet in i Röda havet. När det begav sig. Ja, just det. Jo, men det var ju mycket där, ja. Och det båda är ju väldigt illa för Hormuzsundet då, att det har blivit en no-go-zone trots att Trump inte har lyckats få eskort på plats. Ja, men jag har saknat ett bättre ord än benchmark. Så här agerar man i händelse av bombning av båtar-kris. Och så tar man med sig förhållningssättet från Röda havet då till Persiska viken nu. Och då är benchmark, vi seglar inte här om det ens hotas om bombningar. Så till slut så kommer man ju säkert få eskort på plats och den kanske känns så pass säker. Och det finns ju avgörande skillnader också då mellan Hormuzsundet och Röda havet, eller Hormuzsundet och Persiska viken som ju saknar en annan utväg än Hormuzsundet. Röda havet har ju i det här. Ja, alltså man kan ta rutten runt. Ja, det kanske inte är helt osannolikt att militäreskort från amerikanskt håll blir en lösgörare då på sikt på ett annat sätt än vad det blev i Röda havet. Men det är ändå inte glasklart att det här kommer gå snabbt liksom. Nej, och det kommer innebära riskpremie. Det kommer innebära i förlängningen dyrare olja, allt annat lika. Alltså även om man lyckas få eskort på plats. Exakt, där har vi det också då att även om man får ner krigets lågor så kommer det finnas en glödbädd som Iran kan kasta lite bränsle och blåsa lite syre på. Så kommer det kunna ta fart ganska snabbt det här igen om man känner sig missgynnad i geopolitiska led. Och det gör man ju hela tiden. Och nu verkar det inte som att man får till något regimskifte heller. Nej. Från amerikanskt och israeliskt håll. Den här gången i alla fall.
vad vet vi? Nu skulle vi inte göra analyser med kort halveringstid, men det var inte det man omedelbart lyckades med i alla fall. Och det uttrycktes ju vara just målet i början av den här insatsen. Så ja, fraktrater, det blir ju en story då. Som att det här har liksom en marknadsaspekt också ju. För det är marknadsaktörer som är inne här och röjer. Marknadsaktörer som i företag? Ja, som närmast tänker jag på redare. Först och främst. Det här har ju varit en story då, särskilt med tanke på Röda havet de senaste åren, att de tyckte ju det var ganska gött att det small i Röda havet lite nu och då. Och det handlar ju om fraktrater då, alltså pris på att frakta frakt. De skenar ju i samband med att det blir osäkert på haven, och det gynnar rederier och shippingbolag då, antingen för att man som i fallet Röda havet måste gå en mycket, mycket längre väg som ju är runt Goda Hoppsudden, alltså runt hela Afrika, istället för genom den smidiga Suezkanalen. Och i Hormuzsundet då så handlar det ju snarare om att antalet fartyg som faktiskt vill åka in blir så kraftigt reducerat att de som faktiskt gör det kan ta ut en rätt kraftig premie då. Just det blir en hög efterfrågan på deras tjänster. Och då stiger ju intjäningen för de som är djärva nog liksom. Okej, så nu är det fullt krig, så är det, nu när det är fullt krig ska jag säga snarare, så är det för hög risk för att åka in och tjäna pengar. Ja, uppenbarligen. Ja. För det är ju lite det som det handlar om. Alltså, men om kriget stillar sig lite så kommer vissa rederier åka in men andra inte, är det du säger? Ja, alltså och de som då faktiskt kommer åka in är de som kommer tjäna multen på den här premien. Ja, precis. Det ligger ju lite grann i incitamentstrukturen som vi gick igenom förra veckan ju. Att det kan vara så att Trump försöker utnyttja den för att göra Amerika... Vad sa vi? Fantastiskt igen. Fantastiskt igen. Ja. Genom att sätta Amerika först. Ja. Ja, alltså den incitamentstruktur då som leder till att Mellanösterns energivaror blir dyrare jämfört med amerikanska då. Så kan man ta sig en större roll på energivärldskartan, och det är en shortcut genväg till stormakt. Ja. Att liksom jag är intresserad av, jag tror jag har en aning, för att jag har ju aktiekollegor som har pratat om shippingföretag och så vidare, redare som du benämnde det. Aktieanalytiker. Vilka är de här aktörerna? De som då kan vara närmast att de modiga eller dumdriftiga. Ja, men de som vanligtvis åka lite närmare oroshärdar. Ja, nej, men det är ju redare med fartyg som ändå har en besättning som vågar eller tvingas åka in. Ja. Kan man ju säga. Och det är antingen ljusskygga aktörer, eller så kan det också handla om stora, starka aktörer med stark balansräkning och kanske tillgång till någon sorts eget skydd. Det är ju inte att jämföra med, alltså sånt skydd är inte att jämföra med militär eskort liksom, men det har vi sett balansräkningen gör att det blir ett sifferspel, så att om 1 av 1000 skepp, precis, då kanske det inte går under. Ja. För att prata sjöspråk. Ja, precis. Men jag tycker kanske att vi nästan borde prata om förlorarna istället. Ja, och det är ju hela världsekonomin, tänker jag. Eller? Ja, varför det? Nej, men för att högre transportkostnader är en sån kärna i hela ekonomin. Alltså, högre transportkostnader, högre fraktrater, som du sa, det slår mot allting. Alltså från lastägare till importörer och hela vägen fram till slutkunderna. Ja. Och då pratar vi då alltså utöver det här faktumet att det här scenariot då också skulle leda till varaktigt högre energipriser. Ja. Som då också slår igenom ganska omedelbart genom inflationsuppgång helt enkelt. Så ett väldigt inflationistiskt scenario. Inget bra. Ska jag berätta lite om vad det här skulle kunna innebära i ekonomiska rådatal? Jag tycker vi väntar med det och så tar vi en jingle. Ja, okej. Jingle. Då är vi tillbaka då. Ja, just det. Ja, Martin Nilsson och Joakim Rönning här i podden. Dominoeffekten. Ja. Ska vi köra lite ekonomiska, vad det landar i nu? Nej, men de är redo på det. Nej, men jag tänker att en bra ingång i det kanske är att liksom belysa hur mycket olja det här egentligen handlar om, eller olja, energi det här handlar om som försvinner nu. Ja. Och det kan man ju räkna lite på.
Hur mycket som har försvunnit? Ja. Man brukar ju säga att det är en femtedel av världsmarknadsoljan som sitter inlåst i Persiska viken om bakom lås och bom sundet blir ofarbart. Ja, just det. Ja, och så är det ju i någon mån, men det stämmer inte riktigt. Efter ett ganska korta. Ja, precis. Och varför gör det inte det? Nej, men därför att det faktiskt finns några substitut till att lasta olja på skepp inne i Persiska viken. Och vad handlar det om då? Det handlar om rörledningar, alltså pipelines som för ut olja till hamnar som ligger utanför den här flaskhalsen. Det är inte helt täppt. Kameler som går med fat på ryggen. Du har sett de trådarna med så här, ja, det är why don't we do this? Alltså, mem-gamet har ju steppats upp med AI. Jag gillade den, vi pratade ju om helium förra gången. Då var det ju någon som sa, fyll bara massa ballonger och så svävar vi över skeppen. Får vi ut heliumet och... Ja, det var dumt. Alltså sätta heliumballonger på båtarna då? Ja. Svinbra. Med liksom 2 miljoner fat. Ja, mycket helium. Men det är mycket som sitter fast. Och då behöver man en annan lösning för att få ut sin smet här. Och det kan inte vara kameler, säger du? Nej, det är det inte. Och det finns också andra ämnen som ska ut. Vi nämnde gas här också, men det är också petrokemprodukter. Ja. Men innan, alltså, det här är alltså infrastruktur som man har satt upp, men som inte används. Ja, så är det. Alltså man har byggt rörledningar eller de har väl använts då och då, antar jag. Men inte, absolut inte full kapacitet, utan det här är infrastruktur som finns för denna extrema händelse som är ett stängt Hormuzsund. Ja, men det antar jag. Verkligen att det har varit en huvudanledning. Det var ingen fråga, det är så. Så man har alltså förutsett att den ärkefiende som är Iran förr eller senare kommer lacka ur. Och då behöver man en annan lösning för att få ut sin oljesörja. Och allt annat som följer i spåren av det. Varsågod, du pratar om petrokemprodukter. Nej, det är jag helt klar med. Men det här är alltså infrastruktur som man när byggde man det här? Liksom? Det vet jag faktiskt. Ja, det vet jag att du vet. Det finns då en ledning som heter East-West Pipeline som går från Abqaiq, som är liksom Saudiarabiens oljeraffinaderi-nav. Den känner man ju till efter den här precis, det var en drönarattacken 2023, 24, 25. Det var nog tidigare. 2018, 19 det var i alla fall en drönare typ som sprängde. Precis. Och det gjorde stora effekter på världsmarknaden. Absolut. Och då har man då en pipeline därifrån, och den ligger en bit väster om Persiska viken, så liksom på nordöstra sidan av Saudiarabien, som vetter mot Persiska viken helt enkelt. Och det är för att olja brukar föras ut den här vägen, så då pipar man olja en liten sväng från Abqaiq ut till kusten, och så skickar man ut den på världsmarknaden genom Hormuzsundet. Så finns det då den här reservlösningen som är East-West Pipeline, som är ett typ 100 mil långt rör som löper till en Röda havs hamnstad som heter Yanbu. Och de har det tufft ändå, tänker jag, Saudi. Alltså absolut. Det här är den lugnaste utmynningen vi kan hitta. Röda havet bredvid Jemen. En 100 mil lång pipeline som ju inte kan liksom garanteras säkerhet för i varje av de milen utan vidare. Och så ska den löpa ut i Röda havet, ja precis. Men det här är alltså en pipeline som byggdes för 45 år sedan, i början på 80-talet någon gång. Och sen så finns det också en motsvarighet, kan man säga, som löper ut, alltså den löper mellan Abu Dhabi, alltså Förenade Arabemiraten, ut till kusten, Arabiska havet, som ju är öster om Hormuzsundet, så att man inte behöver köra igenom där. Och den är byggd 2012. Ja, det är nytt ju. Den är lite nyare. Men ändå, man har förutsett att det här kan ju bli problem, och så måste vi leda om så att vi kommer ut och bypassar iraniernas illvilja. Lite guldstjärna, eller? Ja, det måste man ju säga. Men det här är ju ändå inte, trots guldstjärna, inget som fullt ut ersätter den här vardagligt tillämpade infrastrukturen. Nej. För annars hade det inte passerat 20 miljoner fat olja genom Hormuz. Då hade man bara använt de här. Då hade man kanske kunnat avlasta, precis. Och vi har
Vi har nämnt, jag kommer inte ihåg om vi nämnde det i förra avsnittet eller det här. Jo, men det har vi gjort. Alltså att när vi pratar om oljemått och ska prata om sådana här pipelines och hur mycket som går ut, så vill man ju ha med sig att vi brukar prata om storleken ungefär 100 miljoner fat olja per dag. Behändigt. Det är världsbehovet. Det är världskonsumtionen av olja, 100 miljoner fat per dag. Och alltså de beräkningar som jag har sett nu då på pipelines-infrastrukturen, som väl ska sättas i samband med, man ska räkna den mot då 20 miljoner fat per dag som ju är Persiska viken i sin helhet, för att bedöma hur mycket av världsmarknaden som kommer falla bort här då. Då har vi först då den här pipelinen som Förenade Arabemiraten har, som löper från Abu Dhabi till Fujairah, som är en hamnstad då, på östsidan av arabiska halvön. Den kan bära 1,5 till 2 miljoner fat per dag. Okej. Som max. Knappt 10%. Ja. Och sen så har vi då den här ledningen som, alltså East-West Pipeline i Saudiarabien då, den kan bära som mest 5 miljoner fat per dag. Och sen så finns det, om man ska prata naturgas, så finns det en naturgasledning mellan Qatar, som ju är regionens naturgasnav, till kusten i Oman. Men det är också liksom små grejer som absolut inte ersätter havsfraktad naturgas. Så alltså för världens naturgasmarknad så är det här stoppet i Hormuz faktiskt en mycket större grej än vad det är för olja, vilket ju påverkar oss i Europa, som ju har tömt våra eller vi har inte så mycket naturgaslager, men på kontinenten då så har man ju tömt sina naturgaslager under en vidrigt kall och lång vinter ju. Ja, det var det. Det är tyskarna framförallt som konsumerar mycket. Stackars tyskar. Vi kan inte köra det klippet med skoja med tyskar igen. Nej, vi har kört en några gånger. Vi har tömt ut det. Men som nya tyska referenser. Precis, vi eftersöker sådana. Sen så måste man ju också säga att det här är ju som sagt inga jättesäkra ledningar. Så när man räknar på det här så är det ju liksom, det blir ju osäkert omedelbart. För det kan ryckas bort ganska snabbt om man koncentrerar ett anfall mot nämnda rör. Det såg vi ju i Ryssland-Ukraina-krigets utbrott. Att man attackerade pipelines, och då låg ju de ändå på svåråtkomliga ställen på havets botten. Och nu är det här en rörledning som går på marknivå. I öken. Ja, precis. Nej, de hänger lite löst. Och vid sidan av det så har vi ju den nämnda båtbombningspausen. Eller kanske inte har nämnt den, men Houthi-milisen har ju en båtbombningspaus som man har skrivit på för. Nu ska vi inte bomba några, utom israeliska fartyg. De får inte åka här fortfarande. Ja, just det. Det är kul. Och det är ju där den största ersättningsledningen mynnar ut i ett grannland som fört krig mot nämnda Houthi-milis fram tills ganska nyligen. Så det är inte goda grannar det här handlar om. Det var det jag menade när jag nämnde här, att pipelinen kommer då från Persiska viken, som är stökigt nu, och så mynnar det ut till den säkraste platsen de kunde hitta, och det är precis bredvid Houthi-rebellerna i Röda havet. Precis. Sårbart. Ja, det kan man säga. Och de här Houthi-milisen brukar man väl säga. I praktiken så är väl de underlydnade till Iran. Ja, dessutom. Ja. Inte så praktiskt. Så om de sätter igång och bråkar med båtar igen, eller kanske får order från Teheran om att börja bråka med båtar igen, kan man ju tänka sig. Då blir det kärvt att få båtar att åka in här och lasta där istället. Det har man sett i väldigt många sådana supertankers som trafikerar världshaven, som nu har lagt om kurs då mot den här hamnstaden i Saudiarabien i Röda havet, för att då lasta där istället för in i Persiska viken. Och det blir kanske svårt att få in dem där då, liknande hur det var när det blev infarkt i det här sundet och Bab al-Mandeb 2023, och världsfaktorn bara sa nej tack. Då kan man plötsligt inte åka in där och lasta här. Nej, precis. Men om vi tänker positivt då. Jaha. Av de 20 miljoner fat olja som går ut genom Hormuzsundet en normal dag, så kan ledningarna i bästa fall ersätta säg 7 miljoner fat per dag då, om min huvudräkning här stämmer. Ja, och då ska vi först säga att där är vi absolut inte än på ett bra tag. För det här är ju en administrativ övning som heter duga också. Det är inte bara liksom att man har kört ner ett rör i sanden i ett oljefält i liksom nära Persiska viken. För att, det är ju väldigt mycket olja som ligger just där.
Utan det här handlar ju om raffinerad olja ju, som ska ut i olika kvaliteter 100-120 mil bort vid Röda havet. Det ska planeras hur den ska pumpas in, i vilken ordning, till vilket fartyg. Så det är ju en delikat övning i planering som det här måste liksom centrera kring och som måste lösas först. Och det gör man inte på en kvart liksom. Just det. Så det är inte att man själva pumpar upp den här svarta smeten och så får någon annan ta och raffinera och lösa det. Det är processad olja det här. Och massvis med administration då. Så det är liksom inte svart geggamoja som skickas igenom. Det är faktiskt inte så mycket sån i Mellanöstern överhuvudtaget. Utan ganska lätt olja. Men det ska ledas in, det ska stå rätt i kön och i någon liksom lagertank. Och sen så ska det skickas igenom och hamna i rätt fartyg. Så det är då en stökig situation som måste redas ut. Och det här är ju olja som sen då ska till Asien, mest sannolikt. Som att det är de stora köparna. Det pratade vi om senast också. Ja, men sen så ska vi säga också då vidare att Iran har ju också sån här ersättningsinfrastruktur om den skulle behövas. Där man har lätt rör till öster om Hormuzsundet. Så att de kan stänga den men fortfarande exportera själva. Ja, precis. Och då ska man säga att det är infrastruktur som har ungefär hälften av kapaciteten som finns på den här oljeön som det pratats en del om efter i fredags. Karg, ja precis. Och det är ju då huvudexportterminalen för Irans olja. Vissa säger kring 90%. Den senaste siffran jag har sett som är trovärdig för att den kommer från en trovärdig källa. Det finns ju många sådana oljeanalysföretag som trackar energiflöden. 96% under 2025. Oj. Men det här är ju då också den här så kallade oljeön som Trump nyligen då bombade här. Ja, precis. Slutet på förra veckan. Ja, i fredags natt mot lördag var det väl. Och då var det ju bara militär infrastruktur på den här oljeön som man bombade. Inga rör. För nu i alla fall var ju budskapet. Precisionsbomber. Ja. En liten ö. Det är 20 kvadratkilometer typ. Ja, det ser inte jättestor ut på kartan i alla fall. Men det framkommer ju då att Trump-administrationen har blivit ganska störda av den här, eller ganska brydda av den här störningen i Hormuzsundet, kanske man ska säga. Och att man hade liksom inte räknat med den reaktion som blev och liksom att sundet helt enkelt skulle praktiskt stängas för genomfart. Så den här liksom bombningen av oljeön, det är ju en av flera ganska otippade grejer som man gör nu för att försöka återta kontrollen. Ja, det här rullade ju en del i helgen. Just det här med att man bombade just militära ställen, inte pipelines på den där. Att man inte då sänker Irans oljeexportförmåga. Men också att man då exempelvis gått i bräschen för att lätta på strategiska lager. Ja, just det. Det är nästa grej här. För att få ut ett par miljoner fat per dag extra. Alltså att man istället för att bara försöka öppna upp Hormuz så försöker man tillföra världen olja från andra håll. Vilket väl på sin höjd är lite Alvedon för den här. Alvedon. Alltså efter vad jag tänker att det här är ju strategiska reserver. Det är väl jättebra att man på något sätt kan släta ut den här kurvan så att man istället för att få ett ordentligt oljepristapp och sen upp igen när det öppnas så kan man med hjälp av strategiska reserver mildra botten lite grann, släta ut kurvan. Men det gör ju också att man i framtiden behöver man ju köpa upp och fylla upp de här strategiska lagren igen. Absolut. Och antagligen efter en sån här konflikt och efter att Röda havet bara för några år sedan var hårt ansatt, man vill väl ha riktigt stora reserver. Så att det kanske ökar köptrycket lite extra. Det här gör då alltså, när vi pratar ur ett längre inflationsperspektiv så betyder det marginellt högre oljepriser under en längre tid framöver också. Att det kommer hela tiden finnas en press att man ska köpa upp. Man ska fylla på lagren helt enkelt när det här lugnat sig. Absolut, och det är massiva volymer vi pratar om här. Hur massiva? Ja, men IEA, Internationella energimyndigheten, har ju då lanserat ett program då där man ska trycka ut 400 miljoner fat på världsmarknaden. Och USA går som sagt i bräschen med 200 av dessa miljoner fat som ska
hällas ut på världsmarknaden. Och det kommer ge kortsiktig lättnad, men så får man ju ta kostnader för det senare då, som du sa. Förutsatt att man fullföljer då också, ska man säga. Just det. Men sen har vi också, utöver det här, den lättnaden, så har vi ytterligare en kontroversiell, måste vi ändå säga, åtgärd. Och det är att man lättar på sanktioner mot Ryssland. Ja. Så att man då kan få ut, ska man säga, Ukraina budgetförstärkande rysk olja på världsmarknaden. Precis. Ukraina tortyr budgetförstärkande medel från västvärlden. Hemskt. Ja, det känns ju kanske sådär för oss europeer, men det har man gjort. Och det är ju ett tillfälligt sanktionsstopp, ska man väl säga, förbifarten, att det är en tidsbegränsad lösning då, men det kommer ju definitivt Moskva till gagn på ett dåligt sätt. Tänk att allt verkar handla om energin då. Det gör det. Och behöver vi en paus in kanske? Du är så pass illa berörd. Ja, vi tar den. Ja, vi tar den. Hur är energinivån? Jag har strategiska lager att ta. Jag ser det, höll jag på att säga. Nej, det var taskigt. Ja, bra. Vi har i tidigare avsnitt pratat mycket om varför ju. Men idag är vi lite mer inne på hur. Men då vi har ritat upp pipelines på kartor. Och det är jag glad för. Och det skulle jag gärna vilja fortsätta med här. Ja, men gör det då. Nej, men vi har ledigt tidigare förklarat att högre oljepriser är dåligt för ekonomin. En lätt koppling. Det kan man lätt förstå. I ekonomispråk så skulle man kunna kalla det här när ett Hormussund stängs för en stagflationistisk chock. Jaha. Då får du förklara stagflation också. Ja, det ska jag göra. Ja, men när en stor del av världens olja och petrokemprodukter och olika sorters gaser inte längre når världsmarknaden, så betyder det att priser stiger. Att inflation uppstår. Skulle man kunna säga. Och det här är produkter som lätt får genomslag i hela ekonomin, eftersom det, utöver allt som har plastkomponenter, också påverkar då transporter, vad vi är inne på, fraktrater, uppvärmning, el och så vidare. Så det är en inflationistisk chock som heter duga. Det slår liksom mot hela det inflationistiska brädet. Men det är också samtidigt en chock mot tillväxten. Alltså när allt blir dyrare så konsumerar man mindre. Den ganska enkla kopplingen, och tillväxten då stagnerar. Så kombinerar man de här två orden, inflation och stagnation, då kan man kalla det för stagflation om man vill spara tid. Smart. Så att stagnerande tillväxt och inflation på samma gång. Men det är inte så farligt, tänker jag ändå. Det brukar man inte säga. Nej, det brukar man inte säga. Men det här, den här typen av chocker, de här utbudschockerna, vanligtvis är de här övergående. Alltså kräver inte några superkostsamma åtgärder. Är det nästan dubbelt så höga oljepriser i några veckor, eller kanske någon månad eller två, men att det snart kommer ner igen, då är det inte så farligt. Alltså, för då hinner det inte riktigt sprida sig. Marknaden reglerar sig själv utan att politiken känner sig nödgad att ingripa. Men politiken, jag tror du skulle säga penningpolitiken. Nej, det är det jag tänkte att jag skulle säga, om jag sa bara politiken. Jag tänker inte på Ebba Busch i första hand här, alltså, utan snarare Erik Thedéen. Jag tänker inte på energiministern utan på penningpolitikchefen. Exakt, just det. Energiminister Ebba Busch och riksbankschef Erik Thedéen. Just det. En energiprischock är väsentligt farligare ju längre den pågår. Är känslan här. Alltså det har varit analytikernas fokus under hela den här konflikten också. Att man ställer sig frågan, hur länge behöver vi dras med höga energipriser? Istället för att ringa in någon specifik oljeprisnivå som är förödande, så är det längden. Och när kommer den här höga oljeprisnivån påverka förväntningarna? Ja, jag vet inte. Nej, det vet jag. Så här då, i början när nyheten brast att USA attackerade Iran, så lutade Riksbanken åt räntesänkning. Ja, det minns jag. Och att sannolikheten för det bedömdes ju där ute var ganska hög till och med, för att det skulle bli en räntesänkning. Och det gällde ju flera dagar in i den här konflikten också. Så att man liksom, det blir kort impuls det här med
energiprishöjning. Och jag vet faktiskt varför. Låt höra. Det här vet jag. Kör. Nej, men den liksom naturliga reaktionsfunktionen för en centralbank som utsätts för en energiprischock, det är ju att inte göra någonting. Se igenom och förbi. Det sa till exempel Handelsbankens chefsekonom Kristina Nyman till mig i samband med att allt det här brakar loss. Jag vet inte om du är bekant med henne. Ja, du ringer min chef Kristina Nyman om sånt. Ja. Gud, det här blir lite traditionellt att du ska sitta och vara ledsen över att jag inte ringer dig. Men du tar ju upp det varje gång. Ja, du skulle kunna sluta. Jag satt hur som helst. Nämligen inte precis bredvid, men ett jämfota hopp bort från henne när du ringde. Jag hörde din röst liksom. Och jag hörde när hon sa det till dig. Du stod utanför i regnet och tittade in. Ja. Varför ringer han inte mig, känner jag. Ungefär så. Ja, hur som helst, du var inne på att Riksbanken lutar åt räntesänkning, men så är det ju inte längre. Det är dit vi försöker komma. Nej, så är det inte längre. Alltså, när vi blev varse att den här konflikten riskerade att förhöja oljepriser markant och under en längre tid, då skiftade prissättningen. Och det skiftade för samtliga berörda centralbanker, och det är ju alla. Riksbanken lutar inte längre åt räntesänkning. Europeiska centralbanken lutar nu åt höjning istället, från att ha legat ganska flat på sina 2%. Federal Reserve, som man trodde skulle sänka flera gånger i år och som många delar av den ekonomin gärna hade sett räntesänkningar, till exempel Vita huset och privatkreditfonderna. Ganska man har lyssnat på avsnitt. Jag vet inte, 3 kanske. Ja. Där man trodde att Federal Reserve skulle sänka flera gånger i år, men de verkar inte sänka alls, om man ska tro på marknadens prissättning just nu, när man ska tolka. Ja. Så nu är liksom taken att vi kommer behöva göra något, men kanske sannolikt i andra riktningen jämfört med sänkning, alltså höjning. Ja, eller i alla fall så att man inte sänker räntan in i det som kan riskera att bli en ny inflationskris. Jag känner igen det här. Nej, och bara den tanken har gjort att vi redan nu har fått ett lite högre ränteläge på marknaden. Alltså de som har aktier eller fonder, de har inte haft särskilt roliga veckor till följd. Det beror dels på konflikten, men det beror framförallt på hur centralbanker har skiftat prissättningen. Räntor styr väldigt mycket av de här kortsiktiga rörelserna. Men det är också rimligt. Alltså, är det ett varaktigt inflationstryck genom högre energipriser under en lång tid, så finns det en risk att det börjar ske små beteendeförändringar i ekonomin. Alltså att människor börjar vänja sig vid att inflationen kommer förbli hög. Det är det som är den stora risken. Alltså att företag höjer priser för att alla andra gör det, och löntagare efterfrågar högre löner för att inflationen är för hög, och plötsligt har det här pianot börjat spela sig själv. Den första tonen var ett ackord i moll i Persiska viken. Ostämt moll. Ja. Och den här musiken i alla fall, den kan bli ganska svår att bli av med. Alltså, det kan fortsätta oavsett om det har lugnat sig i Persiska viken eller ej. Ja, och då vill centralbankerna den här gången inte hamna på efterkälken och bli reaktiva. Men exakt. Fattar vad jag menar. Och det gäller ju också för dem att balansera det här helt rätt och riktigt. Man kan räkna med att de har ögonen på det. De monitor the situation. Ja. Seeing and assessing, precis som vi gör. Ja, och de kommer vara väldigt måna om att förmedla ett lugn till marknaden. Just det. Alltså det var ju inte länge sedan vi hade bekymmer med det här. Nej, och det är det jag har liksom anspelat på lite grann här när jag har suttit och skojat över vissa huvuden kanske. För det här känns ju som sagt igen. För det har ju nyss liksom varit en inflationskris, och då hamnade man ju på efterkälken och blev reaktiv. Ja, man trodde för länge att det rörde sig om övergående effekter. Det var ett ord som inte används i kommunikationen från centralbanker lika mycket nu som används då. Transitory. Ja, precis. Övergående. Övergående effekter från pandemirelaterade störningar, alltså utbudschocker som snart skulle försvinna. Men så enkelt var det inte. Och då fick man höja räntan jättemycket. Ja. Men du säger nu då att marknaden har redan prisat in högre ränta nu. Säger du? Om du minns. Och det här är ju sånt som du och dina kollegor sitter och gör prognoser om.
tänker jag. De som sitter i ett jämfota har bort och så. Ja. Var landar vi då? Ja, det är svårt att göra en prognos. Vad har vi er till då? Jag menar faktiskt att det är svårt att göra en prognos. Jaha, så ni har flera prognoser? Det är det vi har er till. Nej, men och så här, för man kommer landa fel om man bara gör en prognos. Vi har räknat på 2 scenarier kan man säga. Ja. Alltså med utgångspunkten av att det här är lite av en binär situation. Det kan sluta på 2 sätt. Exakt, binär. Alltså antingen är oljeflödet strypt ur Persiska viken eller så är det inte det. Och så vi behöver då kunna förbereda oss på båda delar. Och då skissar man lite på scenarion. Kul! Ja. Var tar oss dessa scenarier då? Om du säger så. Men det ska jag berätta. Jag kan berätta just att man gör scenarion också. Alltså om man ska försöka göra en prognos i ett utfall som man har identifierat som man tror kan liksom få 2 tydliga riktningar. Då kommer ju en prognos alltid ligga precis mitt emellan dem och alltid vara fel. Ja, just det. Så att man behöver liksom kunna ge rätt stöd till de som läser våra prognoser, eller den som läser våra prognoser. Jag vet det är som en budgetar när man vet om de är fel. Exakt. Men det ena scenariot som jag kan berätta för dig, det är ett allvarligt scenario där vi antar då att oljepriset förblir på en förhöjd nivå, alltså runt $100 per fat under resten av det här året, under resten av 2026. Och det andra scenariot är ett mildare event, där oljepriset då, vi har fått den chocken mot oljepriset, men att det gradvis rör sig ner. Rät linje ner mot där vi var innan till slutet av året. Så att vi landar kring 65-70 per fat mot årets slut. Ja. Nu har vi räknat på pipelines genom Saudiarabien och Förenade Arabemiraten och Qatar och hur mycket olja som når världsmarknaden från Iran och sådär också. De har ju lyckats få ut båtar. Wall Street Journal rapporterar att man till och med har ökat sin oljeexport sedan kriget bröt ut. Och så där är det ju några miljoner fat också då. Men hur mycket olja når marknaden i det scenario som är $100 då hos er? Ja, initierad fråga. Nu pratar du nämligen om efterfrågeelasticitet. Alltså det är ett ord som du får förklara. Enkelt nog att hur mycket en förändring i utbudet påverkar priset på en vara. Ja. Som i det här fallet är olja. Och olja är en sån typ av vara att det finns väldigt många som har analyserat det här förut. Och försökt att förstå. Alltså, det finns studier på hur mycket priset förändras om utbudet faller X. Liksom. Ja. Och den bästa uppskattningen är att den här efterfrågeelasticiteten ligger någonstans mellan, man kan säga 5-15%. Alltså om vi tar mitten av det här spannet. 10%. Ja, exakt. Så skulle det motsvara ett bortfall av 5,5 miljoner fat per dag ungefär. 5,5 miljoner fat per dag försvinner från marknaden och då blir priset över $100. Ja, exakt. Ja, dagsbehovet av olja har vi sagt i världen är 100 miljoner fat per dag. Ja. Om utbudet plötsligt bara är 94,5 miljoner fat olja, då är det förenligt med ett långsiktigt pris på $100 per fat. Jag brukar sällan tro saker som att jag är Giorno. Ja. Jag tycker det är svårt att få upp den kalkylen. Alltså. Det borde ju bli mer än så. Vad borde bli mer? Alltså, förlusten av olja till världsmarknaden borde bli, alltså bara vår lilla kalkyl, servettskiss, så det blir svårt att komma upp i att man får ut 14,5 av de här instängda 20 miljonerna fat per dag. Under en lång tid. Ja, och det är ju det man lutar sig mot då, de som säger nej men oljan kommer ju kosta $300 per fat snart. Just det, så att du är i läget att det är lite för billigt med 100 jag är just nu. Inte i något läge, men jag gör min analys på det sättet om jag sitter hemma på min kammare och inte är journalist kanske. Hur liksom påverkas världsekonomin av varaktigt $100 per fat oljepris, säger ni? Nu börjar vi snacka om osäkra estimat. Ja, liksom om det här förra var lite säkrare. Alltså, om man vill om man vill fördjupa sig i det här så får man gärna höra av sig till mig. Jaha. Och så kan jag skicka över hela analysen. Vårt telefonnummer. Men man kan ju hitta mig på Twitter till exempel. Ja, där heter jag... X heter det nu för tiden. Just det.
Bland sociala mediet. SHB_Martin heter det. Men till er andra och till dig så kan jag ge chocksiffrorna redan nu. Kan du lägga dem i någon rubrik någonstans? Ja, alltså, du säljer inte in det särskilt bra om du säger att man kan mejla dig och sen så kan man också få dem här bara. Ja, nej, jag vill ju inte ha mejl. I ett scenario där utflödet ur Persiska viken är strypt till en grad att vi har 5,5 miljoner färre fat olja på världsmarknaden än vanligt, skulle oljepriset ligga kvar på $100 per fat. Ja. Där är det lika med tecken däremellan. Och det i sin tur skulle ge uppemot 1% lägre BNP globalt. Och uppemot 2 procentenheter högre inflation globalt. Har vi något att sätta det i relation till? Eller? Ja, och världen ser olika ut i olika delar. Kulturskillnader. Ja, nej, men så tar man global BNP så var prognosen, men den prognos som vi skickade ut i början av det här året, alltså då rensat för Iran-konflikten, drygt 3%, 3,1. Så en procentenhet lägre på det slår ju ganska hårt. Ja. Och tar man det i relation till vad prognosen var på euroområdet till exempel, så väntades euroområdet växa med 0,9% under 2026. Alltså det är en stor chock. Verkligen. Och 2% inflation, 2 procentenheter inflation, ja, man dubblar ju inflationstakten om man kollar på euroområdet och Sverige. Det låter görjobbigt. Men nu blir det ju så när man ska rabbla en enögd analys på kort tid i en podcast. Det finns ju ett mildare scenario också. Det är 70-scenariot. Exakt, 70-scenariot. Och då får vi absolut inte de här BNP-effekterna, utan då är det ganska övergående. Skönt. Ja, vi kanske ska avsluta där. Det vet du, det ska vi inte. Va? Vi måste göra en rättelse. Nej, vad har du sagt? Det är det här mitt levande exempel om hur brett Hormuzsundet är som jag måste förkasta. Du målade upp en bild framför mig att jag stod på Sofiero slott och tittade ut över Helsingborg slott. Ja, och sa att det här är lika långt som till Iran från spetsen av... Ja, precis. Ljög du? Nej, men jag läste inte på tillräckligt kan man säga. Okay. Så här är det. Den här farleden som är Hormuzzundets, den är 4 kilometer bred i ena riktningen. Sen så finns en annan riktning som är lika bred. Och så finns en massa annat vatten som inte är farled. Så totalt är det typ 4-5 mil det här jävla sundet. Så det var bara faktor 10 fel då? Ja. Eller vad landar du på? Nej, jag får vara självkritisk. Ja, tror du att det är faktor 10 fel i ditt oljeprisscenario också? Oil 300. Ja. Det är faktiskt inte min analys att det ska bli 300 olja. Nej. Jag har inget riktigt pris, måste jag säga. Nej. För att vara tydlig. Jag hade bara lite tankar om att det låter lågt. Och det är ju faktiskt något som jag bör förmedla som nyhetsförmedlare, att det finns sådana takes där ute faktiskt. Oil 300 i lite så konträra analytikerled. Som det rapporteras om i vissa källor. Alltid folk som vill sticka ut. Jag har faktiskt också sett att det gör det. Ja. Men då kanske vi lämnar podden för den här veckan. Med de här osäkra prognoserna. Ja, men vet du, det är faktiskt ganska lämpligt tycker jag. Ja. Så vi gör det. Och så säger vi tack för nu och hörs igen om en vecka. Hej då! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.